Hej på er allihopa. Välkommen till mig här på CityLook Sweden på Steamen. Nu ska vi köra lite grann, hade jag tänkt. Vi får se om det kommer några. Det tror jag det gör om en liten stund, får jag hoppas. God morgon Jocke, välkommen hit, god morgon. Klockan är 10. Och vi ska se vad vi ska hitta på för någonting att köra idag. Jag kan ju visa på en karta var jag befinner mig i alla fall. Jag befinner mig i Danmark, Odense. Steady Switch, välkommen, god morgon. Kul att du hittade hit. Som sagt var, Odense blev det som slutmål igår. Och jag ska fortsätta därifrån. Och köra lite grann. Vi får se vad det blir för någonting. Det är bara 2 dagar kvar tills jag ska byta fordon här. Och lämna ifrån mig min Mercedes. Fel, min MAN. Den ska du in i garage och sen ska jag ta och köpa någonting annat. Ja då. Det gjorde han faktiskt. Det blev ingen vältning i alla fall. Det blev det inte. Guten Morgen. Guten Morgen, mein Freund. Hysse skrrt. Vi får se. Jag tar och kör ett litet externt avtal här nu tills dess att det kommer in någon. Kanske vill köra en liten konvojs med mig. Och som vanligt betalar ju de här bilarna bra. Men det är 99 000 här. Men nu ska se om vi kan ta någonting annat. Där kan jag bara inte låta bli. Vi ska ifrån Odense till Helsingborg med lite granna förpackad eller förpackad. Jag vet inte hur man ska tänka det där. Förpackad kanske. Vi får se. Vi kör väl och ser var vi kommer. Jag sätter mig lite bättre här också. Räta till stolen lite grann. Så. Startar vi upp min MAN och som tur är så är det på samma ställe som jag befinner mig som jag ska lasta på. Så vi rullar lite sakta nu. Och saftblandaren kan vi koppla bort, den behövs inte nu. Ja, som sagt var, här i Härnösand där jag har mitt boende, där är det solsken, väldigt fint väder, temperaturen är bara ett par grader kallt. Jag tror att det är lite kallare än de här som visas på min termometer eftersom den är ju solen som lyser på termometern och den ger ju inte riktigt rätt värde då. Så att jag skulle gissa att det är cirka 5 grader, 5-6 grader kallt. Där jag bor. Ska vi se om vi ska lyckas med det här och koppla det här släpet. Det är lite trångt men jag tror det ska gå bra. Jag körde fram lite längre faktiskt innan jag börjar backa nu. Det här ska man ju inte göra i verkligheten för då kommer ju aldrig att kunna kopplas. Men det är ju bara spel i det här så att det kommer säkert att gå bra. Jajamensan, hela släpet flyttade sig. Ja, det är inte helt fel. Jag har ju min mugg här. Mugg på er allihopa. Åh, gott kaffe. Det är alltid gott med kaffe på morgonen. Det är bara så. Ja, tyvärr så kanske jag är tvungen att göra det på grund utav att jag tar vätskedrivande medicin på grund av min hur jag mår här, så att jag måste nå dit, tyvärr. Nej, jag sitter inte riktigt bra. Jag kan fixa till det sådär, nu sitter jag lite bättre. Och som ni ser längst ner till höger så har jag lite planer på att byta tider här, så det kanske passar lite bättre med de som går i skolan, de som jobbar och så vidare. För att jag har tänkt på det där, och klockan 10 eller 9:30, det är väl ungefär samma. Men sen på eftermiddagen då och köra igång klockan 4, då är det lite bättre tycker jag i alla fall, för då har ju många hunnit hem från kanske jobbet, de får vänta, de får väl hoppa in lite senare då, och på kvällen så är det bättre också. Det blir inte så himla sent. Så jag tror säkert att det här kommer bli bra. Men kommentarer är ju inte helt fel. Så det kan ni ju fundera på. Men det här är de preliminära tiderna som jag tänker i alla fall köra nu. Från och med den... Vad blev det? Den 7:e? Nej, det är 9 februari, och det är på lördag. Och på lördag då kommer de här nya tiderna och träda i kraft. Fördelen med den här mitt på dagen är att jag får lite grann mera tid på mig att göra saker och ting på dagen. Om jag kör kanske 1,5 timme på förmiddagen, då är jag klar vid 11, och sen nästa klockan 4. Då hinner jag ju liksom dra iväg på stan, handla lite grann och hälsa på lite folk. Det blir ju annars så... Ja, snart om tid. Så vi får se. Vi testar det i alla fall ett tag och se om det funkar bra. Om det är många som kommer att hänga på. Tyvärr så har min laptop flyttat det här lilla tittfönstret så att jag ser hur många som är på streamen. Så att jag kan just nu inte se det, utan i så fall måste jag stanna. Senare på dig. Jag kan inte läsa den just nu eftersom jag har full screen på huvudskärmen. Det är ju simulatorn. Så det du har skrivit nu på DC:n, det kan jag tyvärr inte läsa. I så fall måste jag stanna och ändra fönster och så vidare. Ja, gärna. Det kan du ju göra om du vill. Du kan ju kliva på DC:n om du har lust med det. Eller kopiera och klistra. Men tack så mycket. 13 Beast 37. Eller var det nu stod bäst. Okej. Hej på er allihopa. Vädret i Härnösand där jag bor, det är ju solsken och fint som sagt, som jag sa förut. Och väldigt fint ute, så jag kommer efter... Jag har kört här nu och ger mig väg ut. Nej, men det är okej. Det är okej. Jaha. Ja, skolan och titta på lastbilskörning. Det är perfekt just det. Perfekt just. Ja, men jag hoppas att det ska bli bra för er alla sedan när jag ändrar lite tider så att ni hinner hem från skolan och titta på streamen på eftermiddagen och så vidare. Och eventuellt om ni tänker köra tillsammans här så är det också jättebra. Vi får se hur det faller ut. På lördag börjar vi med det hela. Så ska jag göra så där också. Tabben där så vi ser vilka det är som är i närheten. Nej, det får han inte göra. Nämensan. Skolan går före, förstår du. Men det är ju ett litet leende, hoppas jag, det här. Utbildning är bra i framtiden. Har man mycket kunskap så kan man ju komma långt här i världen. Nej, men det ska du inte göra. Absolut inte. En liten stund kan du få titta på i alla fall. Om du har rast, då kan du få göra det. Men som sagt, utbildning är en bra framtidssäkring och kunna få ett bra jobb, få bra betalt. Man får ett bra jobb, bra betalt, börja pensionsspara tidigt i livet, väldigt tidigt och lägger undan för pensionen. Det är ett råd som jag ska ge dig för att sen när man blir gammal och orkar slös då är det bra att ha en liten stant på banken och så vidare. Ah, kanon! Ja, vi hade ju också rast och frågar man eleverna vad är det bästa med skolan då svarar de oftast rasterna nu för det. Det gjorde de på min tid när jag gick i skolan. Det var det bästa. Som sagt, jag ska till Helsingborg nu. Det är dit jag är på väg. Jag vet inte hur många ton last jag har. Vi får se. 27 ton med förpackad mat. Vi ser att det är förpackad mat. Men det står inte vad det är för mat. Det är säkert något läckert. På tal om mat. Många kommer nog inte hålla med mig, men hur många är det utav er som tycker om surströmming? Norrlands bästa mat ska jag ju säga. Tillsammans med kokt potatis, lite crème fraîche, rödlök och sådär. Det är ju gött. Mm. Det är kanske inte så många som tittar på det. Jag har ingen aning här. Jag kan inte se det för jag måste flytta fönster så att säga på laptopen så jag kan se hur många det är. Men ni som tittar på det här i alla fall, ni ska vara så hjärtligt välkomna. Och igår... ja, det ska... Vi gjorde ungefär likadant. Jag var nere på Fårö. För det här var ju många år sedan. Jag skulle visa att det kanske 25 år sedan ungefär. 30 år sedan. Jag var på en utbildning nere på Fårö. Nere vid Fårökyrka. Och då var det en kursgård där. Och den kursgården hade ju en pub som vi... drack en bira och satt och störrade ute. De hade nämligen en däck där som man kunde med bord och stolar där vi satt och käkade. Och då hade jag tagit med mig uppifrån Norrland då surströmming. Jag hade en massa burkar med mig och sen ordnade vi en surströmmingsskiva Till saken hör att den där pubben har ju alltid dörren öppen in till sig då på somrarna, för att man kan gå rakt in där, köpa en bärs och gå ut och sätta sig igen. När vi körde igång surströmmingsskivan och öppnade burkarna och började äta, då stängde de dörren. Och min då lillgrabb, han kanske var 2-3 år gammal då, han visste ju att den där dörren alltid skulle stå öppen. Så att den gick dit han och så öppnade han dörren. Den ska vara öppen, men ägaren han gick ut och sa nej, den ska vara stängd idag. Så att det gick inte. Sen hade vi också en filur som var så här riktig skojare. När vi hade ätit färdigt då hade vi kvar några surströmmingar i en burk. Då tog han den burken och så gick han in på pubben och sa, kan du ställa i den här burken i kylskåpet så jag får äta upp det här imorgon. Han åkte ut från pubben fortare än kvickt. Ja, det var ju kul på den tiden faktiskt. Men surströmming är gott. Den smakar jättebra. Alltså man ska inte gå efter lukten, absolut inte, utan man ska... Det är en väldigt god fisk. Även för att man inte kan tro det. Lukten är väl lite starkt för de som inte är van vid det hela. Men smaken är bättre. Och så kan man ta den i tunnbröd också och göra typ en stut utav det. Man lindar in den i tunnbröd och med lite lök och sånt där. Och så äter man den som en liten korv. Det är jättegott. Och sen kan man göra en surströmmingpizza också. Istället för att ha typ fisk på pizzan, små fisk in i ugnen, så tar man surströmmingsbitar också och lägger på pizzan och så in i ugnen. Det är inte helt fel. Men det ska vara färsk potatis, märk väl det, när man äter. Så det är fina fisken. Jag har förresten en burk i kylskåpet för någon som vill komma och hälsa på och käka surströmming. Men då är det krav att ni äter surströmming också. Så ni är välkomna hit. Då är vi i den virtuella staden Helsingborg. Och nu ska vi tydligen hit på Norrfod. Där ska vi parkera. Nu ska vi hålla ut lite grann här så att det blir lättare att komma in. Det var ju bra det, perfekt. Nu ska jag fixa till under tiden som den där håller på och jobbar, så ska jag fixa till så jag kan se. Kom igen nu då. Nej, sådär. Jag har lite kvar till jag får en level up här. Och vad ska vi hitta på nu då? Några förslag, mina vänner. Jag har lust att åka upp till Örebro med använt emballage. Det är ju en sån här typisk grej inom den här simulatorn. Det är så mycket använt emballage och det är ju tompallar så att man blir ju rent förskräckt. Nej, det var bara en sån där dubbel. Och det var dit. Örebro. Varför inte? Ah, kanon. Jättebra. Frankrike, Italien och Baltikum. Ja, då har du ju jättemycket områden att köra på faktiskt. Det finns ingen så att säga någon bundle så att du kan köpa flera och få lite bättre pris på Steam. För att anta det är där du ska göra det. Men det är okej. Det är fina fiskarna att skaffa dem. Absolut. Då ska vi lasta. Och jag ser ju att... Nej, jag tar backa förresten. Det är det bästa. Slipper jag köra framåt. Fem stycken. Välkommen. Hej på er allihopa. Där är du och där är jag. Jag är på väg nu och ska köra till Örebro. Jag kan ju visa er här vart jag ska någonstans. Örebro med använt emballage. Du ser om det är några roliga vägar vi kan köra, men det är det ju inte. Utan det är de här vanliga vägarna. I och för sig kan vi göra oss lite lustiga och köra den här vägen faktiskt. För det är bland de enda vägarna jag har kvar att köra i Sverige som jag inte har kört förut. Så vi lägger om den lite grann igen och så lägger vi tillbaka den dit. Och sen börjar, och så har vi den där lilla snutten där, men det är ingen mening jag håller på. Jo, det är kanske det faktiskt. Vi ska se. Jag kan hitta på. Så där. Så får vi köra lite roliga vägar. Lite omvägar. Till Örebro. Och inte de vanliga stora vägarna. Utan vi hittar på lite nytt för oss. Ja. Det var inte dumt. Så gör vi. Ah, jo, jag vet det. Han sa det. Att nu kan han köra lite bättre. Här får vi ta och hålla ut lite grann så vi inte får släpet in i pelaren där. Jag hoppas det går bra med släpet. Verkar gå bra. Ja. Då är vi på väg till Örebro med lite omväg. Kommer du igång och köra någonting, Jocke? Eller så? Du kanske gör det på eftermiddagskörningen. Vad vet jag? Klockan 2 blir det så att jag kör igång då. Jag kör på gamla schemat än så länge. Okej. Bra. Ja, men det är okej. Okej, helt okej. När jag kört den där körningen så måste jag faktiskt ut en sväng också. Jag måste handla lite kattmat för att hans mat har snart tagit slut. Så jag måste ut en sväng och handla. För han äter ju torrmat än så länge. Han har ju alltid ätit torrmat, liksom sådana här små Kattmat. Jag kommer inte ihåg om det var Mjau de heter eller vad det är. Och så även ibland lite blötmat, sådana här, jag tror de heter Viskas, någon blötmat. Och det får han vid små speciella tillfällen bara för att han har en benägenhet att inte behålla den i magen utan det kommer upp fel väg. Ja, absolut. Tar du och gör det. Ha en bra dag. Vi ses eventuellt klockan 14. Så kan vi köra kanske lite igen då. Jaha, okej. Ja, men det får du gärna göra. Jag funderar på att testa och lägga in kartan så att man kan se vad jag är, men risken är att det blir för klottrigt på skärmen då, att det blir för mycket information. Att först är jag en bild på mig och sen är det ju texter hit och texter dit och det är för mycket klotter, men jag ska ha en liten fyrkant med kartan där jag befinner mig också. Så jag tror jag struntar i det faktiskt. Ja, naturligtvis. Var ska du lägga den någonstans då? Lägg den här. Jajamän, kom igen. Får jag se vad din önskan är. Om jultomten kan... ja, vi får se. Kom igen. Det tar ju mycket plats, det håller jag med om faktiskt. Jag ska läsa ordentligt ut då. Jo, jag håller med det. Den tar ju rätt mycket plats. Jag ska se vad jag kan göra. Någon enstaka text kanske jag behåller kvar. Ner till. Men jag ska ta min fundering. Absolut. Inga problem. Ja. Ja, jag vill ju gärna, just det här med donatorer, de som har sponsrat mig, antingen med bits eller vad det nu kan tänkas vara. Jag vill ju att de ska känna att de har gjort det och att de är synliga ordentligt. Så att det är därför jag har det på skärmen, så att andra kan se också. Men det med körtiderna, det kan jag ju i princip ta bort på en gång. Och låta det ligga nere på texten där. Och fördelen med... Jag ska sakta ner lite här bara nu. Så fördelen med Streamlabs OBS här, att jag kan... ska se var jag har den någonstans. Den texten. Jag kör till det där. Sådär. Då har jag släckt den raden. Det är fördelen. Man behöver inte lämna simulatorn, utan man tar det ifrån fjärrkontrollen. Och den kan jag ju ha då som en text nedan. Eller jag har den synlig kanske 5 minuter i början på streamen, och så stäcker den sen när jag har streamen uppe ett tag. Så det är också en möjlighet att göra det. Och så pratar vi mer i så fall om körtider planerade och så vidare. Men som sagt var, jag vill nog ogärna ta bort den här raden med donationer och så vidare. Nej, den vill jag ogärna ta bort. Men vi får se. Jag ska ta mig en ordentlig fundering på det hela. Så att alla kommer bli nöjda. Det går ju också att klämma ihop allting på en rad längst ner. Ja, men det förstår jag. Det är bra att man ger varandra tips. Det är ju väldigt bra grej. Det är ju därför jag är lyhörd för allting sånt här. Men någonting som jag också är lyhörd för, det är hur min kropp fungerar. Och när man behöver besöka biställen, så tyvärr så måste jag återkomma med 1 minut bara. 1 minut så är jag tillbaka, mina vänner. 1 minut. Då fortsätter vi. Att jag var tvungen att sticka iväg beror på medicineringen minst som jag tar varje morgon. då blir man tvungen att dra iväg några gånger då och då. Hur långt är det kvar? 8 timmar, ja det är ju en bra bit. Annars hoppas jag att ni har det bra allihopa, ni som sitter och tittar på streamen. Att ni har en kopp kaffe kanske eller någonting annat, te eller, och sitter och tittar. Ibland brukar jag sitta och titta på andra som streamar och sen så gör jag lite grann bredvid under tiden som jag sitter och tittar på. Så att man har någonting annat för sig också samtidigt. Jag var kollade nu när jag startade upp streamen och det var väldans och det var lugnt på EU4 idag. Det var mindre än 100 stycken på streamen. Eller på servern. Se hur det ser ut där. 12%. Det är väl nästan så att man ska ta och uppsöka en verkstad. 11 stycken 0415. Ja. Det var inte många. Verkligen. Utspridda på hela Europa, då blir det ju inte mycket. Då chansen att man möter någon är väl lite om man inte är nere i Rostock eller Calais. Jaha, var han uppe vid den tiden? Han skulle börja jobba han, eller hur det var det? Han skulle jobba idag han, tyckte han sa igår. Men det var... Okej. Men däremot var det en ny kille som kopplade upp sig här och körde lite grann. Han verkar ju bra. Han var inte 18 men han verkar ju bra i alla fall. Vi får se. Vi ska ju ta en liten snack igen i eftermiddag. Får vi se hur det går. Jag hoppas att det är ni som tittar på som gärna vill vara med och köra också. Ta en fundering om ni ska ansöka om att få bli med i företaget och köra lite konvoj. Är det så att ni har ett gärna företag så kan vi säkert köra, hitta på någonting kul i alla fall tillsammans. Köra. Ja, den var inte dum. Jag vet vad det var. Inte helt fel faktiskt. Jag fick ju ett tips igår utav en snubbe som hade ett nickname som slutade på Saab. Och han tipsade på att man ifrån Twitch kontrollpanel kunde ladda upp en video direkt till YouTube. Så jag slipper ladda ner den och föra upp den till YouTube själv. Och jag testade den igår och den fungerar helt fantastiskt bra, så att jag kommer ju fortsätta nu lägga upp videos på YouTube med hjälp av den där funktionen som förenklade väldigt mycket för mig. Så han ska ha all tack för att han hjälpte mig och tipsade om den funktionen i Twitch video, vad det nu heter. Men Saab är bra du. Jag har haft Saabar, många Saabar i mitt liv här, och det är det. Jag är faktiskt väldigt förtjust i, åtminstone de äldre Saabarna är jag förtjust i, som 96an, 99an och även 99an kombikupén och sådär, och 900an. Jag hade ju det när jag var liten, en 99 kombikupé. Den fungerade för mig väldigt bra. Jag trivdes bra med den faktiskt. Jag hade faktiskt en färddator i den. Och nu snackar vi 70-talet. Det var ett märke då. Jag vet inte om det finns kvar. Det heter CompoCruise. Alltså CompoCruise. Man fick montera in den själv. Den bestod utav en kontrollenhet och sen var det några sensorer bland annat. Skulle man under bilen och montera på magneter på drivaxeln då. Och sedan avkännare då utav de där för att man skulle få en uppfattning om hastigheten. Sen skulle man då även montera in en flödesmätare i bränsleledningen. För att den skulle få en kontroll på hur mycket bränsle man gjorde av. Och sen skulle man då kalibrera den där på en mätsträcka på en 500 meter, en kilometer. För att den skulle veta hur många varv på den här drivaxeln som en kilometer eller 500 meter motsvarade. Och sen skulle man toppfylla tanken. Och sen skulle man nollställa den här datorn. Och sen skulle man då köra till kanske halv tank. Och sen skulle man då fylla upp den till max igen. Och så skulle man då knappa in då hur mycket man hade tankat och så vidare. Då hade man kalibrerat den där färddatorn. Och sen var det funktioner som var ganska smart faktiskt. Så man kunde skriva set speed 50 enter. Ja, då hade man satt farthållarna på 50 km i timmen. Och så skulle man också, jag glömde också bort det, man skulle då sätta en avkännare då på bromsljusen så att den kände av när jag bromsade, så att den kopplades bort då. Och sen skulle man koppla även på en liten stegmotor som kopplades på gasreglaget, så att den skulle kunna hålla farten själv så att säga. Så ställde jag in set speed 70 exempelvis, då drog den där åt sig gasreglaget och accelererade upp på 70, och sen när den kände att den kom upp på 70 då drog den tillbaka lite grann och höll 70. Och på den tiden på 70-talet, alltså det var ju något helt skönt att kunna ha en sån där. Så när man kom till och körde 90, då sätter man set speed 90 och då höll den 90, och sen kom man till 70-sträckan, då skrev man set speed 70. Ja, det var jättefint. Sen var det statistik på den där också, så att man kunde se man kunde fråga den då, distans till tankslut, och då står det kanske 100, och då är det 10 mil kvar innan den har räknat ut att bränsle på tanken skulle ta slut. Sen kunde man också skriva in i den då att distant to target, alltså hur långt jag skulle köra. Om jag skulle köra då kanske 20 mil, då skrev jag, programmerade in då att distansen till målet är 200 kilometer. Och sen under färden, då kunde jag ju fråga datorn om tid till målet, och med beroende på den hastighet jag har och den vägsträcka jag har kört, då ja, fick jag svar då att det är 45 minuter exempelvis. Så att på den tiden var den där färddatorn väldigt avancerad, och den heter, det var en färddator som heter CompoCruise eller någonting sånt där liknande, som jag själv monterade på min Saab 99 kombi. Och hade väldigt nytta av den när jag var ute och körde. Den var jättefin. Vet inte om den finns kvar. Tror ju inte det nu, för nu har ju alla bilar allt sånt där inbyggt redan. Nästan allting utav de funktionerna. Men ja, det fungerade bra. CompoCruise. Jag har inte sökt efter det märket på nätet ett dugg. Det kanske finns bilder på den, vad vet jag. Nu kan man ju nästan inte montera in någonting extra själv i bilarna, för de är så himla kompakta och man kommer ju inte åt någonting. Förut kunde man typ sitta i motorutrymmet utan problem. Men det går ju inte nu, för det är så trångt. Det var ju kul förut, man kunde mecka lite med bilarna och byta, typ jag hade ju en bil med bytte till elektronisk tändning bland annat. Det var ju inte svårt på den tiden att göra det. Eller bryta löst hette det på den tiden. Första bil jag hade, det var ju farsans Saab 95, en kombi med frihjul. Ja, det var ju lite olyckligt. Och ofta när det händer så sticker ju inte ut någonting ur nyckelhålet, så att det är ju kört att kunna ta en liten tång och dra ut den exempelvis. Jag minns att jag jobbade på bussbolaget också. Då var det någon som hade de här turistvagnarna, bussarna, de hade ju då nyckel. Och så var de skulle köra ut den och vred på nyckeln och så gick den av också, så att ja, de blev inte glada på verkstaden, för de var tvungna att demontera hela framtiden för att ta bort tändningslåset och beställa ett nytt tändningslås. Så det blev stående några dagar den. Men det är ju absolut ingen sköj när nyckeln går sönder. Man får vara väldigt försiktig. Och på den tiden var väl kvaliteten på nycklarna inte lika bra som det är nu. Nu är de ju betydligt starkare, och nu har man ibland inte ens en nyckel utan man bär med sig någon liten bricka ska se. Ha det bra min vän, ha det bra. Vi hörs, hej då. Och jag har som sagt väldigt kort tid. Jag har 36 minuter kvar till målet nu, Örebro, med min last. Och sen får vi se vad vi ska dra iväg vidare någonstans. Där har vi målet framför oss. Märks att det är lite tungt last för den här lilla MAN-bilen, eller MAN-bilen. Jag försöker bara köra lite smart här nu så att där. Tackar för det. Här ska vi se vad klockan är. Den är 10:11. 10, jag har kört en till. Jag ska köra en tur till. Ja men titta, 108. Det var inte dumt. Det är utmärkt. 640 000 nästan i alla fall till nästa level. Det blir längre och längre mellan levlarna. Det är okej. Då ska vi se vad vi har för någonting här. Inget speciellt, möjligtvis den där. Det ligger där nere någonstans skulle jag tro. Ja, det gjorde det. Och jag tror inte jag har kört någon sån där förut. Någon vindkraftverksmaskinhus eller Vind, kraft, verks, maskinhus. Det är 5 grejer i en mening. Men det är alltså, det är ju korrekt. Det ska inte vara uppdelat. Det ska inte vara någon särskrivning. Det är helt korrekt. Vad har vi här för någonting då? Det har jag kört förut. Jag tar den där istället. Den verkar lite roligare helt enkelt. Jag tar den turen och påbörjar leveransen nu. Ta lite kaffe. Sådär. Synd att de ska ha så enormt stora pilar som talar om vilken last man ska ha. Det är lite för stort. Det borde vara lite mindre. Man kan ju på singleplayen placera dit några koner bara. Det vore mycket trevligare om de kunde göra det än den där stora blaffan som cirkulerar där uppe och hela den här fyrkanten när man ska hämta godset. Det är lite för mycket tycker jag. Det är ju inte så i verkligheten. Så 2 små koner skulle vara tillräckligt bra. En van förare ska ju kunna se det utan problem. Lite smålöjligt när det är på det där sättet. Hej på er allihopa. Välkommen hit till streamen. Jag kan ju berätta för er att jag har planer på att ändra lite tider. Och jag ska tända upp den raden så där. Det här är mina planer på nya körtider från och med lördag. Från och med lördag. Så det kommer förhoppningsvis att passa lite bättre för de som arbetar dagtid, de som går i skolor så att de hinner hem. Så att jag inte startar streamen klockan 2 när ingen har kommit hem. Och på kvällen lite tidigare för att det är många som ska upp tidigt som har förmiddagsskift på arbete eller att de ska till skolan då på morgonen och kanske tycker att klockan... Vad gjorde jag nu för någonting då? Körde jag knas här nu? Skulle jag ha stängt där borta istället. Ja, skitsamma. Vi tar den här turen. Så därför hoppas jag att det passar bättre att ha de här tiderna då. Förmiddagsskift är 9:30. Eftermiddagsskift är klockan 16. Och kvällsskift är klockan 21. Jag hoppas att ni tycker att det låter som en bra idé. Kommentera gärna för att det är ju för er jag kör mycket också. Och så kör jag för att jag tycker det är skoj, men det är en annan sak. Vad ni tycker om tiderna. Om ni tycker att den är bra, dåligt. Har ni förslag på andra tider? Kom gärna med de förslagen. Så ska jag ta och en fundering på det. Där, då tar jag släcker tiderna så att de inte stör så mycket utav körningen. Sådär. och när jag kommer fram till destinationsmålet så ska jag ta en liten snabb reparation av bilen också, eller dragbilen. Hoppas ni har det bra där ni sitter nu. Och en annan sak som också, som ni vet säkert, det är att jag får ju inte sända på YouTube längre live. Men efter streamen så laddar jag upp videon till YouTube så att ni som är YouTube-följare kan titta på den där. Men jag rekommenderar att ni flyttar över och ser den live på twitch.tv/CityLook Sweden så att ni får se den live och kan kommentera körningen, skriva lite idéer, fråga mig om saker och ting, om det är någonting ni undrar. Så kan ni göra det live på twitch.tv/CityLook Sweden. Och det går ju inte att göra det vid uppspelningen på YouTube i efterhand. Jag tar det lite lugnt idag och inte köra så fort. Man kan ju försöka hålla hastighetsbegränsningarna för en gångs skull. Och det är 70 bara här också. Och känna hur det är att köra enligt hastighetsbegränsningarna. Det var ett tag sedan sist jag gjorde det. En liten stund ska jag försöka vara riktigt ordentlig här. Men en sak är säker, kör man på en realistisk bränsleförbrukning, ja då märker man ju att den drar mindre när man kör typ 70 som jag gör nu. Men inte när man varvar motorn som jag gör just nu. Tjena. Tjena igen. Skulle inte du sticka iväg du? Ja, jag ordnar till på annat sätt. Jaha, på det sättet. Ja, men hej på det igen då, i alla fall kan man säga. Jag är ju på väg nu med vindkraftsjoxer till är det Estland eller Lettland? Jag kommer inte ihåg exakt vad det var. Vad är det då? Kan jag hjälpa dig? Där har vi den. Det är Liepāja kanske. Det är Lettland. Det är Lettland, ja. Precis. Så jag tar det lite lugnt här. Jag tänkte hålla hastighetsbegränsningarna här nu, men det är svårt att göra det faktiskt. Det är det. Bara för skojs skull, bara känna hur det känns. Jag ska gå in och köra lite på gråa vägen. Ja. Du har väl ett par procent kvar kanske? Jag kollar här på det. Räknar de med även om du kör in på en liten bensinstation som är nergråd, räknar de även med den så, till 100% så att det kommer så, typ 99,99? När man körde på standardkartan förut när man inte hade, då räknar de ju direkt bensinmackarna på 0,11%. Okej. Okay. Men jag tror inte de gör det nu alltså. Men det blir ju alltså 100 sen då när man har allting. Ja, ja. Som det är just nu så har jag 96,81. Ja. Jag tror inte jag har hunnit till 90 än. Senare. Heter du? Snodisen. Nej, värdelös på att läsa och köra samtidigt. Senare Hego Nothing. Välkommen igen. Snodisen heter jag. Följ mig gärna på Twitch. Så får du reda på när jag börjar köra. Från och med fredag. Då blir de här körtiderna. Jag tänder upp den lilla raden nu på bildskärmen. Jag är på väg hit. Om du tittar på bildskärmen nu så tänder jag upp vad jag kör för någonting och vad jag har för last. Och där stäcker jag ner den, så har jag då GPSen. Just nu har jag körtider på 10, 14 och 22 som jag kör 3 gånger per dag. Alltså 10, 14 och 22. Jag tänker ändra det från och med lördag till 9.30, 16 och 21. För att det ska passa lite bättre med skolor, med ni som arbetar. Och för mig också, för att då får jag ju längre tid ledigt mitt på dagen, och det tycker jag är skönt. Tack så du har, Snodisen. Det var jättebussigt utav dig. Tack, tack. Så vi får se hur det blir. Jag tar jag bort den där tiderna. För då är det vägen lite grann sådär. Fördelen nu när jag kör med Streamlabs OBS är att jag använder min mobiltelefon som fjärrkontroll. Och kan då under körtid ändra sådana här saker ganska snabbt genom ett klick på mobiltelefon bara. Oj, ja men perfekt hör du. Grattis. Det är ju skönt. Ja, jo, jag köpte Baltic också på rea. Den kostade runt en 100-lapp. Jag tror att det var 10 euro. Så att jag tog och köpte den också. Så de har ju rea ibland. Det gäller bara att man håller koll på Steam här. $300 för alla tre kartorna. Det är ganska bra det då, säger du, Jocke. Yep. Snodisen, är det så att du kör någon ETS eller så? Och lite bara en undran. Ja, EU2 kör han nu på då. Okej. Då kommer fråga nummer 2. Kör du åt något företag eller kör du eget så att säga? Ja, okej. Och så har du 44 timmar? Ja. Är det på körningen din? Ja. Det är väl ganska långt du kör då antar jag? Ja, det är ett avtal till Frankrike. Ja. Från Ryssland. Ah, ja, okej. Bra. Jag gör allt för att du inte ska komma ikapp mig. Jo, men det förstår jag ju. Ja, då gör jag. Ventspils är jag nu i alla fall. Ventspils heter det. Ventspils. Jag får inte uttala den här sån. Jag tror den uttalas så. Någon som kan det där, de kanske garvar nu och säger fan vad löjligt det där låter. Men jag tror att det är rätt i alla fall. Mm. Bara 1,5 timme kvar körtid och sen så tar jag och stänger ner för den här gången i alla fall. Måste åka och köpa kattmat också så att det inte ses där, svälter här. Jaha, jag trodde du släppte lite... Ja, till middag menar du? Ja. Kall mjölk och mjölk och kattmat. Ja, det är gott. Ja, det är gott det, ska jag tala om för det. Det är en upplevelse. En gastronomisk upplevelse. Har du hört vad jag gjorde en gång när jag var 17 år? Ja, det kommer inte ihåg. Vänta lite grann, står disen. Vi köper server 4, number 4. Ja, vadå? Jag har haft katt då när jag bodde hemma och jag har ju alltid varit allergisk. Så hade jag ju varit ute efter kvällen innan, ja, gissar vad jag gjort ute då. Ja. Mådde på ett speciellt sätt morgon efter. Ja. Går in i kylen, jättehungrig. Blicken är ju alldeles dimmig såklart. Åh, det står en burk här med en sked i, den tar vi. Okej. Okay. Första skeden jättegod, andra skeden inte riktigt lika god, så ser jag det. Ja, jag kan gissa vad det är för någonting. Japp. Det är ju inget farligt att äta sånt där. Alltså... Ja, men den andedräkten höll ju i ett tag. Ja, jo, men det förstår jag ju. Men egentligen så... människan i princip kan ju äta all kattmat eller hundmat. Det smakar kanske inte något gott och sånt där, men det är ju inget farligt för människan. Det är det inte. Hur stänger man av rödljusböter och fartböter på ETS2? Man går väl in i tabben och stänger av det där? Nej, du går in i spelupplägg. Då har du trafikförseelse. Avbockar av. Okej, jag vet inte om man hörde det. Ja, okej. Det går så bete för dina örapraten här. Okej, sa han. Då har han hört det också, ja. Jag blev så läst på det där en gång i tiden när jag var ny och på ETS2 här. Eller på, inte på ETS2 utan på ETS. Körde jag då på fel sida lite grann när jag skulle ta ut och svängen. Ja, då fick jag böter för att jag körde fel körfält. Kör mot rödljus. Ja, då fick jag böter på det. Och, nej, jag blev så less på den. Jag har ingen aning om vad det är för företag. Jag vet inte, men det är, jag har ju själv ett eget företag, så tror inte jag är så intresserad utav att veta ens vad det är för företag, och de kör vi kanske mest på ETS2 han är det på, ja, server 2, så att nej, jag har inte hört talas om det. Ja, nej, men så jag blev jag med åtskilliga tusentals pengar innan jag kom på att man kunde stänga av det där också i början. Mm. Så nu är det mycket lugnare när man är ute och kör. Det är inte så mycket. Nej. Man hör längre. Och så har man den där myntklirret att man har blivit av med massa pengar. Mm. Jag har ju ett eget företag. Om du tittar upp på skärmen högst upp där. Där står det också att jag kör på server 4, Europe 4, och sen står det att jag har ett eget företag på Trucksbook som heter Best Trucking Team, och där är vi väl nu 4 stycken om jag inte minns fel som kör. Och de som inte har något Trucksbook-konto eller på något företag är ju välkommen och joina mitt företag. Som en del har gjort redan. Och så måste du ha, det har vi nästan alla som kör MP, de har väl det World of Trucks kontot och de flesta av det har. Ja. Det är inget krav, men det är bra det. Ja, och Truckers MP är de ju, för att annars så kommer de inte in på MPn. Fan, du är rätt smart alltså. Ja, absolut. – 18 minuter tills jag är framme nu. – Ja, det är inte jag. Ja. Jag fick en fråga här vart jag är på väg, och jag kan ju visa det genom att göra så där. Här kan du se, min vän, vart jag är på väg. Måste ta fram GPSen så jag ser vart jag är på väg någonstans. Här ska jag svänga höger. Jag är på väg med vindkraftsutrustning. Morris Tax. Är det Morris Tax eller är det Morris Tax? Morris Mino. Ja. Abonnera gärna på kanalen om du inte redan har gjort det, är du snäll. Så får du se när jag är ute och kör. Vi brukar vara ett gäng. Jag kör 3 gånger per dag, kör jag. Förmiddag, eftermiddag och kväll. Så det är bara att hoppa på streamen och titta. Jag kör ju bara nu på Twitch. Men jag kör upp mina videos till YouTube efter att jag har kört färdigt. Vill man köra med honom så finns det dock ett krav. Alla som kör med honom har alltid donerat 1000 kronor. Ja, minst. Per konvoj. Per dag. Ja. Ja. Per tur. Ja. Tänk vad du kan tjäna om det är en körning på 20 mil. Precis, om man kör 5 körningar per skift och 3 skift, det blir 15 körningar, 1000 spänn. Det är ju pengar det som de får donera upp till mig. Ja. Nej, men 15 sidor grabbar, det där var bara ett litet skämt. Vi hade det i somras, att man De kunde få se oss på Steam som var tvungna att donera lite grann, så vi körde det som ett skämt. Jag tror inte det var någon som gick på det i alla fall. Jag fick inga pengar i alla fall. Men man kunde inte donera då. Ja, men jag hade PayPal tror jag i beskrivningen. Aha. Men det var ingen som var där. Men jag har faktiskt fått det. Ja. Vad tråkigt. Läste du streamen? Nej. Han Morris Tax efter min hund som dog nyligen. Ja, det var inte alls något trevligt. Jag vet ju själv hur det är att ha djur. Jag har ju en katt just nu och en gammal katt. Och mamma och pappa hade ju hundar och hade ju strävhåriga taxar faktiskt. Må jag säga till dig. Och det var ju väldigt stor sorg när de var tvungna att ta bort en hund för att de fick vatten i lungorna. För det är någonting som taxar lätt kan få. Och det är vatten i lungorna. Det är inte alls trevligt. Ja, jag beklagar. 15 år. Det var faktiskt gammalt för en tax det. Men hoppas han hade det bra. I alla fall sista tiden trots allt. Så där, nu är jag framme i där. Det vart ju lite granna XP och lite pengar. Så nu ska jag spara det här och sen ska jag ta och koppla ner och det är ju en tax som heter Nisse och gillar kuddar. Jaha. På vilket sätt gillar han kuddar? Ligger han och vilar på kuddarna eller gillar han att förstöra lite grann? Det är ju lätt att man tänker sig att de bara slita i kuddarna för att han tycker det är kul. Hej med det, hej gas, någonting. Man vet ju aldrig. Nu ska jag ta och spara det här. Idag är det torsdag, så att det blir en torsdagssparning som jag kommer att använda mig av. Där har vi torsdag. Spara, skriver över ja. Har det gått snodisen? Klockan 14 kommer jag igång igen. Och kör min eftermiddagskörning. Och stänger ner nu. Ja, det är jättebra. Nu kommer en liten bild och sen så stänga ner. Nu kommer jag säga det här. BRB, hej med er. Hej då.